Går det att som fotbollstränare krama det allra bästa ur sina spelare? Ja, det är veckans huvudfråga, det här fredagsmagasinet. Välkomna till sydvästra London, till solskenet här, till mötet mellan Chelsea och Liverpool. Jag vill ta avstamp här i den match som möjligen, det vet ni när det här syns och hörs, är Mourinhos sista och Klopps första. Mourinhos sista förlust och Klopps första seger i Premier League. Men det är inte det där resultatet vi är ute efter, utan sättet att träna, sättet att vara i den där rollen, om det påverkar resultatet. Anledningen är att Jürgen Klopp har virvlat in här i Premier League-land och omfamnat inte bara Liverpool utan gett hela ligan och fotbollslandet här en varm, stor, härlig, skäggig björnkram. Alltså, välkomna till avsnittet som till väldigt stor del handlar om Klopp, kramar och effekten av dem. Kelvin and Kyle om Klopp och kramarna. What do you think about the style of Jürgen Klopp? I like it. He's trying to implement the gegenpressing, I think. And I don't think we have the players to play the way he wants to yet, but I think come January will be better. Also, we need Sturridge back fit and Benteke firing, and then we'll be talking. Yeah. That's the profile on the pitch. What about him? Oh, he's cool, man, isn't he? I mean, he's Jürgen Klopp. He's the king. He's the man, like, with those beautiful glasses and the hair. He's a cool guy. Why do you like him so much? Because he's got the charisma, the character, and he's like, he's cool. He's dynamic, you know, he has a presence about him. You know, he can walk onto the stadium, he can walk into a dressing room, as I've heard, and he's just got something about him. The players, you can see the players taking to him. He's embracing, and he's humble. He's humble too, which is important. I think Liverpool manages through the history. You know, it's not going to work if he's arrogant and he's full of himself. So he's got all the attributes to make it at Liverpool, but you've got to get the right players. Family flat står här uppradade. You supporting Liverpool? Yes, we are. Yeah. And supporting Klopp. Supporting Klopp. Well, let's see how he goes. We're giving the benefit of the doubt at the moment. Why? Early days. Everybody deserves a chance, don't they? But we'll, I'll give him. I'll say, yeah, the jury's out at the moment, but we'll wait and see. Okay, the jury. What's that? About Klopp? I think it'd be good. I'm on Klopp's side. Why? It's what he done at Dortmund. I think it'd be good. Is it the way he is, like a person? Yeah, he just gets behind the players, doesn't he? And I think everyone enjoys him. He brings spirit to the club, and you can see the players are all like they're up for it already. Mm-hmm. So I think it'd be good. Okay, what are your thoughts? He's a Chelsea fan. Oh, you're a Chelsea fan. And what do you think about Klopp then? Okay, you don't know. And you? I think he's going to be good for us this year. I think it could be the difference for us. I think he could win us the title personally, just because, like he said, stuff he's done at Dortmund. I think he could do it for us this year. The title, not this year, but I think in time, I think he could do it for us. Okay. You were laughing. I ain't got no comment. Not the title yet. Not this year. Not this year. Of course not this year. But in time, I think he could be the one that could do it for us. What do you think about the difference between Brendan Rodgers' humbling and mumbling style and this one? Oh, there's no comparison. Look, I think Brendan did a decent job, but towards the end of it, he was out of his depth. And if Liverpool as a club want to go forward, there's no better man in football management available to take this job on. And the way he deals with things, I mean, his response to the first press man who interviewed him saying, "I'm the normal one." I mean, that was fantastic. You know, that's legendary. And so already the guy's making a statement without being bold about it. So, yeah, and he's articulate. He talks well to the press about the games. He's honest. Not the old babble about psychological stuff, and you know, I mean, my son does it better. Brendan was talking about character. I gotta have the character. Character. This whole character. Yeah, the performances were just poor towards the end under Brendan. Jürgen's like, you know, won the Bundesliga twice with Dortmund, Champions League final against Bayern Munich. Like, he's got the credentials. Isn't this just the beginning, the first romance between you and Jürgen? Yeah, this is going to be a long-lasting romance. I hope that's the plan. Yeah, we want this a long, long time. You know, years and years of success. That's the plan. Och så står vi Asaf mitt i maten. Det är lite French fries här. What about Klopp? He's a good coach. Really good. I'm happy with him. You know it already? What? We're gonna win today. I'm sure. Like 100%. What about his style? He's more like with the fans. You know, he's like really
like more have more spirit than Brendan Rodgers, like more cool, more fun. I saw like a picture from the training, and then you know you talk with them, make fun with them. It's like a good friend with like a team. Is it a difference for you as a fan as well? Do you feel closer to the club and the team? Yeah, when he was like when Rodgers fired, like I immediately wanted club to you know to sign. I was like really excited when he signed. So I was like we signed a new player, like we saw. Even better, like if we signed Messi. Mm-hmm. I prefer club for everybody. Being this warm as he is, does that affect the players? Do you think? Yeah, I think like we saw like in the statistic that they run like now much more than they used to run for Rodgers. The like players do more, they run more, like, even have more spirit. So you know, it's so good. Sounds good. Hungry for more? Yeah, you want some? Sometimes you just need that change, and it's refreshing. And you can see the players seem to, they just seem invigored. You know, you hear people like Mourinho coming out and Alberto Moreno, rather, yeah. Saying that, you know, Rodgers didn't feel comfortable with him. And so you wonder if he really lost the dressing room at the end, playing people out of position. And here you see Emre Can, who I love Emre Can, even when he first, I was at the Borussia Dortmund friendly when Klopp came to Anfield. Yeah. And I thought Can was amazing there. And then all of a sudden he was being played as a defender. In the wrong position. Yeah, so that seemed in the Manchester United game, everyone was played, Ings was dropped back a bit, and I just felt, you know, it was played for a draw, and I think fans just, I mean, I like Brendan Rodgers, I like the style he played, that 13-14 season was amazing, but... That was close. It was close, yeah, but... Do you think this energy can last? I think when they'll get their fitness up. Obviously, we were at the Spurs game and they only had 18 minutes and then they were exhausted. And but hopefully as they keep training, they get fitter. I mean, we've lost strikers after striker. So, but I don't know, he's just passionate. He's there. He went and hugged all the players. I love it. I love that. And the fans love to see that. Ja, det spelar nog ingen roll vem vi stannar och pratar med. I röd tröja så är de otroligt positiva. Med en stark röst, Jürgen Klopp, är här för att stanna och göra någonting av detta Liverpool verkligen. Alldeles oavsett resultat i den här matchen så vet vi att Mourinho kommer fortsätta antingen här eller någon annanstans på sitt sätt. Och att Klopp kommer fortsätta att krama både sina spelare och i stort sett hela fotbollsvärlden. Men har det någon effekt? Åge Hareide och Lars Lagerbäck om den här saken alldeles strax. In what way do you think this style will affect the players in their you can see it to an extent. It's early days, but I mean you take a player like Mourinho. He's already looking a different player. Lucas has got more confidence on the ball. Robert Firmino's playing with a smile. A little bit worried about Coutinho, not quite sure where his head is, but he's embracing, you know, he brings the best out of players. You saw what he did at Dortmund with Lewandowski and the rest of the side. I'm not going to bore you with it, but he's done it. So there's no reason to believe that he can't do it at Liverpool. Yeah, I agree with that 100%. Like, he's good. He brought through Marco Reus, Gundogan, Lewandowski, Mara Götze, so he has a reputation and history of bringing through youth players and making them world class, so hopefully he'll do the same for us. Yep. Smiling, happy, sunshine, before this yeah, game. We hey. Just need Swedish players. A few Swedish players would be all right. Yeah. What would Jürgen do? Of course, a hug. A hug. All right. Thanks a lot. Pleasure. Have a good one. Take it Thanks, easy. Guys. Cheers. Oavsett färg och oavsett stad, oavsett lag och oavsett sport. Nu söker vi just efter er, fans och eldsjälar. Ni som står längst fram i ledet. Eller ensam på bortaklacken. Spindlarna i nätet. Hjältarna. Nominera årets fan och årets föreningshjälte på Unibets Facebook-sida. Det kan vara du själv eller någon du känner. I prispotten ligger 10 000 kronor till dig och 20 000 kronor till föreningen eller klubben i ditt hjärta. Ha det gott! Hur många kramar finns det i fotbollsvärlden? Ja, det är ju den centrala frågan i det här fredagsmagasinet. Ni tittar och lyssnar på @Wenström. Vi finns på YouTube och Acast. Och nu vet vi ju hur det gick i den där tränarduellen mellan Mourinho och Klopp. Och det är ju Klopp som hoppar högst just nu och kan krama vidare allt som kommer i hans väg i den här karriären.
Just om en tränares förhållande till spelartruppen har jag pratat med både Åge Hareide och Lasse Lagerbäck tidigare i vår programserie Att Wenström. Strax Lasse, här Åge. Hur pass mycket är du känslomässig och när det gäller psykologin, att bygga lag och det här? Hur pass mycket sån tränare och ledare är du, skulle du säga? Jag tror väldigt tränarna skiljer sig från, alltså, det är väl personligheten både som kommer fram där egentligen mest. Alltså, jag har varit spelare själv och en relativt social person och gillar att ligga tätt på folk och vara nära dem och känna att du är nära dem. Sådana förhållanden att du är helt på gränsen till att vara kompis med dem. Då. Du må vara kompis med dina egna spelare, alltså, du må ha ett gott förhållande till dem. Och jag är väldigt öppen som person i förhållande till dem. Då. Jag vill gärna ha koll på hela killen alltså, och veta både att han mår bra och att han har det bra, så då, för då kan han också alltid prestera bra. Men annars är det väldigt många som brukar betona att det går inte att vara kompis med sina spelare. Jag tycker motsatt. Jag vill gärna vara tätt på mina spelare, alla spelare egentligen. Och det är ju enten de är väldigt unga eller erfarna, så är det en stor nytta. Du har dem som samtalepartner, de som är erfaring, du testar ting på dem. Du engagerar dem, du får dem till att tänka. Och det är därför så måste du istället för hela tiden snacka till en grupp. Ha nytta att snacka till enkelt individer och diskutera ting med enkelt individer. Men jag tror du måste följa trygg. Alltså, du må vara liksom, det kan inte vara så att det spelarna på en måte känner att vi kan påverka tränaren, men det kan vara en samtalepartner. Mm. Och det är väldigt viktigt, och jag har alltid gjort det. Jag gillar att prata fotboll med mina egna spelare. Och jag har väldigt stor nytta av det egentligen, för att de känner på situationen där och då. Men hur hinner du med ett 20-tal spelare? Då? Det blir formellt och informellt. Mm. Men formellt så har vi fast tidspunkt där vi tar hela troppen. För vi har en plan för varje spelare, och den prestationsplanen går vi igenom varje tredje månad. Så vi har sett ihop en teknisk, taktisk, fysisk och mental plan för spelarna, så går vi igenom det. Och det kan, då har vi alla fysiska data, vi har GPS på spelarna under träning. Inte utanför träningen. Jag ser ju det då. Att vi har en hemlig kanske. Vi har en hemlig monterad GPS för dem då. De vet inte om det. Hans position, hans status i landslaget nu, som du kan ana i alla fall utifrån, jämfört med den han hade under din tid. Hur ser du på det? Ja, alltså, nu är jag på tunn is, så jag vill ju säga det, att men som jag uppfattar utifrån så är det klart att han har fått en otroligt stark känsla, som han har en otroligt stark position i landslaget idag. För stark? Ja, jag tror att det kan vara ett problem beroende på hur han själv också hanterar det naturligtvis, men jag tror att det krävs en viss dynamik, tror jag, i ett lag. Inte så jag menar att man behöver vara osams och slåss, men till exempel att vissa under min tid då, och när Tommy och Roland och jag jobbade, att vissa spelare inte direkt gick ut och fika med varandra. Jag menar att de ska bråka med varandra, men det behövs lite dynamik, tror jag, för att en grupp verkligen ska prestera bra. Får någon en väldigt, väldigt stark roll, så är ju risken att andra underordnar sig den rollen. Och jag tror också det är en större utmaning, om jag tar bort Zlatan och diskuterar generellt, att få en sån här riktig superstjärna, så tror jag att det är en större utmaning som ledare än att du har lite mera jämspelt och det kanske uppstår en och annan konflikt eller brottningsmatch ibland. Va? Så jag tror faktiskt att det är betydligt enklare att hantera än att du får en väldigt, väldigt stark personlighet som står i princip ohotad, va? Eller icke ifrågasatt på. Och då menar jag inte att om du går tillbaka till Zlatan, att han behöver ifrågasättas för sin fotbollsskicklighet på något sätt, utan han har fått den statusen, eller tagit sig den statusen. Ligger det ansvaret på förbundskaptenen eller på övriga spelare i första hand? Ja, jag skulle ju svara både och. Det är ju naturligtvis, men jag menar, jag vet ju inte nu hur det funkar i landslaget och relationer eller någonting, och jag vet inte hur Erik jobbar med den biten, så men jag menar, det, hur en grupp människor fungerar, det är ju naturligtvis ett ansvar för ledarna. Men också att du skapar en grupp som förhoppningsvis kan ha lite av den här dynamiken.
Lasse Lagerbäck, min studiokompis från Viasat och Islands förbundskapten, han får avsluta det här fredagsmagasinet. Han har ju hyfsade resultat med sina idéer får man säga. Nyss EM-klar med Island. Och tidigare då Åge Hareide med Malmö FF i Champions League. Det får räcka för den här gången. Långt format varje fredag. Vi finns på YouTube och då också på Acast. Annars är det varje matchdag som gäller i vår YouTube-kanal. Det finns i båda de här apparna och på de här ställena, YouTube respektive Acast, möjlighet att prenumerera, bocka i och finnas med hela tiden kontinuerligt. Gör gärna det så missar ni ingenting. Nu är det färdigkramat för den här gången. Vad säger katten?